Det blev 2-3 och ny förlust, sjunde raka. William Eklund, vad tänker du nu? Nej, men det är tufft såklart. Vart en raka här som, och idag tycker jag faktiskt att vi spelar ganska bra. Men det går inte vägen, så att det är tufft. Du själv är tillbaka från magsjuka. Hur mår du kroppen? Jo, man mår väl bra under omständigheterna. Det var så mycket skit nu, så att det är skönt att vara tillbaka. Vi ser det, du har haft en lite tuff säsong här. Först coronatestet, först JVM, sen coronatestet, sen blindtarmen och sådär, magsjukan. Berätta lite om hur det var. Man får jobba lite med huvudet kan man säga. Liksom man känner att man är på uppgång och sen liksom kommer till och sen uppgång och så kommer till. Liksom. Men det är man får jobba med huvudet varje dag och tänka positivt hela tiden. Vad gör du konkret då? Sitter du hemma och försöker tänka bra tankar eller vad gör du? Får du peppa pappa eller får du peppa någon annan? Ja, det är klart jag får det. Peppa hela familjen skulle jag säga. Så att man försöker väl, ja men liksom det roliga varje dag. Man är ändå här och tränar och har kul med grabbarna. Så det är det man får se fram emot varje dag. Joel Lassinant här i veckan och då hade ju de vunnit så lätt för honom att säga det. Men det var en som gjorde mål där som är så glad. Och det sa det gäller att i tuffa tider komma ihåg att det faktiskt är... Man gör ju det här av en anledning för att man älskar det. Precis. Så det är det man får liksom, tänka varje dag. Och det är det man håller på. Mm. Jag förstår att det är tufft idag också. Du tappade pucken där vid Växjös första mål. Ja, sånt som händer. Hur jobbar du tillbaka sen i matchen då för att liksom släppa det där? Nej, men jag kommer göra många misstag i mitt liv. Det vet jag att jag kommer göra. Man lär sig de misstagen också. Och det här med att ni som lag då fortfarande inte lyckats vinna vid full tid när motståndarna är i första målet. Vad är det som händer? Ja, vi spelar väl kanske inte så bra där. Vi får väl jobba med oss själva att bli bättre på att ta tillbaka matcher och på så sätt jobba sig in i matcherna. Så att, det är väl det vi får jobba på som lag. Dick sa i en av pauserna här att det är för långa byten, då blir det pannkaka av allting. Ja, det kan jag väl hålla med om faktiskt. Så att, ja, absolut. Och det där var inför tredje. Blev det bättre sen eller höll det i sig tycker du? Ja, men jag tycker det var ganska bra i tredje. Lite bättre i alla fall. Då tycker jag vi fick lite långa anfall på dem. Så att det var, ja, surt. Jag måste återkomma till det här med alla dina grejer som var under hösten, för du har gjort 7 mål, men alla var ju oktober-november. Samtidigt så är du ny, du är rookie i ligan även om du spelade matcher förra året. Så kan du ändå känna att det finns, jag har gjort det bra ändå? Ja, absolut. Jag har haft en väldigt rolig säsong egentligen. Sen har det varit mycket skit på vägen, men det är väl bra att få uppleva en sån säsong också, att få testa på det. Sen det var jättemycket ståhej då bara för att Simpen är din pappa. Vad känner du om det ståhejet som har varit? Nej, men egentligen bara kul. Jag vill tänka på att han har gjort något bra och att jag liksom försöker göra något bra jag med. Så att, nej men det är bara kul. Tycker du sätter någon press på dig? Nej, tycker jag inte. Jag är min egen person lite så att jag försöker inte fokusera så mycket på det. Men att det gick så bra då i början, satte det någon press? För det blev plötsligt snack om att nya BM-ström... Ja, det var du som skulle liksom verkligen bli stjärnan i år. Ja, alltså det är väl liksom... Det är också en grej man får jobba med sig själv. Att tänka att det inte är för höga förväntningar på sig själv. Man är bra på det i vanliga fall. Så att man försöker liksom tänka på den dagliga processen. Mm. Men ni är ju gäng nya och som dessutom har det samma bakgrund som du med en pappa som spelat i Djurgården. Tänk på Simon Ölvestad som var ombytt men inte spelade förra matchen. Känner ni varandra, umgås ni och liksom peppar ni varandra någonting? Ja, absolut. Ölvestad och jag har gått i gymnasiet ihop här i 3 år. Så att vi har ju varit med varandra ganska mycket. Gått samma klass. Så att vi har liksom peppat varandra om man säger så. Hur ska du göra för att hitta tillbaka till din form då? Ja, för det första håller mig borta från all skit nu. Så man inte blir ingen skada och ingen sjukdom och sånt. Så att, ja men... Försöker tänka på liksom... Ja, man hittar en daglig rutin. Och liksom tänka på positiva grejer så kommer jag liksom lösa sig. Jag måste fråga dig, blindtarmen, det kan ju göra riktigt jäkla ont. Vad hände? Nej, det gjorde ont i alla fall, det kan jag säga det gjorde. Men när du upptryckte att det var blindtarmen då? Vi var, när jag var nere i Växjö där, så kände jag att jag liksom fick ont i magen.
Sen dag två när vi var nere så gjorde det så ont att jag var tvungen att åka in. Någonting var det. Så att, och då var det ganska akut liksom. Var det du och Greve som var magsjuk här nu senast? Har ni smittat varandra eller hur gör ni? Ja, antagligen har vi gjort det. Någonting i alla fall. Får jobba lite bra med handtvätt. Så är det. Laget då, sjunde raka förlusten som sagt, ni har förlorat 8-10 och sen den här jobbiga sviten. Vad känner du? Vad är det som du kan hitta i laget som ändå ger dig hopp? Men idag, dagens prestation. Jag tycker att prestationen inte spelar kanske resultatet egentligen. Jag tycker idag att vi får lite längd i anfallen och vi får lite hålla puck allihopa. Och då börjar man göra de bra grejerna så kommer bra saker hända liksom. Det tror jag på.